Ja, man har slått på konferensrumsläge på sin Apple TV. Så för att ansluta sen till den så tar man fingret nerifrån. Och så ser man till så att din iPad till exempel har Wi-Fi. Att Bluetooth är påslaget. Och så väljer man AirPlay. Och då så ser jag att min Apple TV är tillgänglig. Och sen så väljer jag skärmdubblering. Och då kommer det upp en fråga om lösenord. Och då skriver jag in lösenordet som dyker upp på skärmen. Och så trycker jag OK. Och nu visas det som syns på min iPad även på projektorn eller TVn. För att sen koppla ner sin iPad eller sin iPod eller iPhone så tar man igen fingret här nerifrån och så väljer man Apple TV. Och så trycker man på iPad istället. Och då kopplar man ner sig från projektorn så att någon annan kan koppla upp sig.